Så kom polisen och knackade på rutan och frågade vad vi gjorde där. Idag är jag så lycklig, så lycklig, så lycklig. Jag är så jättelycklig, jag sjunger tralala. För allting slutar lyckligt, så lyckligt, så lyckligt. Idag är jag så lycklig, för allting gör mig glad. Hejsan allihopa, hjärtligt välkomna till bloggen idag. Jag heter jag. Och idag så tänkte jag att jag skulle berätta historien om gotländskan som snodde alla mina grejer. Det är en kärleksfredag och ja, det har ju med kärlek att göra. Men det gick ju lite åt skogen så att säga. Då kör vi. Vi kör lite musik i bakgrunden. Jo, jag, precis när jag hade gjort, gått färdigt lumpen så bodde jag ju uppe i Dalarna. Uppe i Orsa. Sen så när jag hade gjort klart lumpen. Under tiden jag gjorde lumpen så flyttade mina föräldrar ner till Stockholm, till Upplands Väsby. Så jag flyttade med dem ner till Upplands Väsby. Och där så funderade jag på vad jag skulle göra för någonting. Jag hade sysslat ganska mycket med närradio i Dalarna i Orsa. Så att jag kände att kanske radio var någonting. Och då så sökte vi runt lite och då fanns det en folkhögskola som hade en radioutbildning som var väldigt populär. Så jag sökte dit så att jag gick folkhögskola i Vara på där nere. Och sen... Där nere så, ja, jag hade massa flickor där nere som sprang efter mig. De bara sprang, bara, Jörgen, Jörgen, kom till mig. Så jag dejtade en brud där, men sen var det slut. Så då var jag lite deprimerad, eller deprimerad var jag inte, var lite peprimerad. I alla fall, och det var i den eran då man kollade runt på internet. Jag tror Spray hade en chatt och typ Spray-chatten eller någonting. Det var 100 år sedan, jag vet inte ens om Spray finns kvar överhuvudtaget. Men i alla fall, så... Där hittade jag, skrev jag med en gotländska som sedan ringde till mig, så pratade vi väl telefon en vecka eller två. Sen så sa hon, jag skulle jättegärna vilja komma hälsa på dig. Jag bara, ja visst, jag bor ju här i Vara i ett studentrum, ett sånt där som jag på ett campus, om man säger så. Där man bor på skolan så att säga. Så jag bara, men visst, det kan du väl göra. Så kom hon ner och ja, det liksom, hon var lite på. Jag tyckte det var lite konstigt, hon var jävligt... Och ja, det hände saker direkt nästan kan man säga. Så fort hon klev av tåget, hon åkte tåg. Eller först åkte hon med båt, sen åkte hon med tåg. I alla fall, så kom hon och var där över en helg. Sen skulle hon åka hem på söndag, kanske det var. Söndag kväll eller någonting. Så åkte hon hem, gotländskan. Sen ringer hon till mig någon vecka senare. Och säger att hon bodde inneboende hos typ två av hennes tjejkompisar eller någonting. Så ringer hon till mig någon vecka senare och så säger hon, du, skulle jag kunna få flytta till dig? För att jag blev utslängd från mina polare här. Jag bara, shit. Och det var precis i samma veva som jag hade bestämt mig för att jag skulle sluta på skolan. På folkhögskolan. Så jag hade typ bara någon vecka eller ett par dagar kvar som jag skulle bo där på skolan. Men snäll som jag är så sa jag, ja, jo visst, ja, kom du, så det blir utkastad ingenstans att bo, det är väl bara liksom, kom ner, vi får väl lösa det när du kommer. Så hon tog bilen och sitt pick och pack, hela bilen full, och åkte ner till Vara. Och jag hade hela mitt pick och pack som vi knölade in i bilen, allt som jag hade liksom, det var dator, kläder, ja fan vad små, ni vet allt sånt där man har med sig liksom, allting. Körde vi in i bilen där. Och så drog vi från Vara. Jag hade en klasskamrat i Vara som bodde i Skara. Hon hade en unge så att vi kunde bo där. Vi var väl där kanske en vecka max eller någonting hos den här Skara-tjejen då. Sen så, det var ohållbart. Vi kunde ju inte bo där. Det var ju helt knasigt att vi var för många. Hon hade för liten lägenhet eller så. Så att vi bestämde oss för att vi skulle dra till Borås. Varför Borås kan man fråga? Borås låg nära. Det är en större stad. Det fanns jobb, hus eller ja, lägenhet och sånt där. Så vi tog bilen, bara drog ner. Hade ingenstans att bo eller någonting. Bara drog ner. Vi tänkte att vi sover i bilen medan vi försöker fixa jobb och bostad och sånt där. Så vi bodde i bilen i ett tag. Det var lite svårare än vad vi trodde att skaffa jobb och bostad. Grejen är att för att få ett jobb så måste du ha en bostad vanligtvis. Och för att få en bostad så måste du ha ett jobb. Och jag hade ju bara pluggat, jag hade inte jobbat någonting annars. Jag hade ju liksom ingen inkomst överhuvudtaget. Vi hade liksom, jo, jag hade ju studielånet. Studiepengarna hade jag ju. Eftersom jag slutade abrupt så hade jag lite pengar över från studiepengarna. Och hon hade väl säkert också något sånt där, jag vet inte. I alla fall, så vi försökte få jobb och bostad samtidigt. Så att
Jag drog iväg och provjobbade på lite ställen och sådär inom vården och så. Jag har jobbat inom vården ganska mycket, så att jag kände att det var någonting som jag skulle kunna klara av med lätthet och liksom, så att man kommer in. Så jag jobbade lite i vården och jag vet inte vad hon sökte. Hon satt väl på Arbetsförmedlingen och sökte där. Och sen så sökte vi lite bostäder och sånt där, lägenheter. Vi bodde väl säkert en och en halv vecka i, måste ju ha varit höst alltså. Höst. Det var i alla fall svinkallt i bilen, det var frost på insidan. Vi sov alltså i bilen i typ en och en halv, kanske två veckor eller någonting. När vi skulle duscha och sånt så åkte vi till badhuset och badade och duschade där. Någon gång mitt i natten, eller det var tre, fyra nätter i rad, så kom polisen och knackade på rutan och frågade vad vi gjorde där. Och vi sa, vadå, får man inte sova här? Eller får man inte vara parkerat här? Jo, det får man. Men de tyckte det var lite konstigt. Så där levde vi livet. Det var mysigt att ligga och kramas i bilen för att hålla sig varm. I alla fall. Sen så en fredag så sa gotländskan, hon hade en kompis farfar som låg inför döden, och kompisen kände varandra jättebra, så det var liksom som att det var hennes farfar. Så hon frågade om hon kunde åka tillbaka till Gotland för att liksom säga farväl till honom. Jag sa absolut, vi ska göra det. Vi ska åka tillbaks och göra det. Det är liksom ingen snack om saken. Jag drar till Skara och sover hos min gamla klasskamrat under tiden liksom. Så att, ja, sen sov vi där. Så syns vi sen på söndag när du kommer tillbaka. Ja, visst, sa hon. Och så stack hon. Så drog jag till Skara. Så var det söndag. Jag hade inte hört någonting från henne på hela helgen. Jag tänkte, vad fan, jaha. Jag ringde, inget svar. Hela veckan gick där, jag ringde som en tok. Jag tänkte, fan, har något hänt? Har hon liksom krockat med bilen? Har hon kört i diket? Liksom var hur orolig som helst. Försökte, och grejen var att jag kände ingen av hennes kompisar. Jag hade ingen nummer eller visste inte vad de hette. Jag visste knappt var hon bodde liksom på Gotland. Så att jag hade liksom ingen aning. Och grejen var att hon hade ju alla mina grejer i sin bil. Alla saker. Alla mina saker. De enda sakerna jag hade, plånbok i fickan och kläder på kroppen. Det var liksom det jag hade. Jag trodde hon skulle komma tillbaks på söndag liksom. Men hon kom aldrig tillbaks. Och jag ringde och ringde och ringde. Till sist på någon vänster så lyckades vi få tag på... Hon hade sagt vid ett tillfälle att hennes mamma var rektor på en skola. Så vi lyckades få tag på numret till skolan. Hennes morsa var borta semester eller någonting. Men vi lyckades få tag på något hemnummer där på någon vänster så att vi pratade. Så sen fick vi tag på något kompisnummer. Och sen där i samma veva där som vi fick tag på kompisens nummer så ringer en av hennes kompisar. Och är hur otrevlig som helst, säger typ att du kan dra åt helvete. Hon vill inte veta av dig. Alltså ring inte, ingenting igen. Jag var ju helt förkrossad. Jag menar, alltså det gick ju fort, men ändå så var man liksom... Om man inte är kär så bor man inte i en bil i en och en halv, två veckor, iskallt väder och liksom försöker att få det att funka liksom det. Så jag var ju helt jag fattade inte vad det var som hade hänt liksom. Ingenting. Min kompis i Skara, hon sa alltså, det här är ju inte sant alltså, hon måste i alla fall skicka tillbaka dina grejer och så. Så hon pratade med dem och det var ett himla rabba fram och tillbaka, och så fick de adressen som de skulle skicka och de bara, ja, vi kommer skicka. Men de grejerna fick jag aldrig se igen. De skickade aldrig. Vi gick till polisen. Polisen sa nej, det där vill inte vi lägga oss i. Det där får ni fan fixa själva typ. Det hände massa saker på skolan innan också som var helt, helt sjuka. Micke, min polare, åkte ner och var mitt stöd där efter en grej hade hänt. Eller ja, det var en tjejbekymmer där också liksom. Som också var helt sjukt. Micke kom ner, han sa, det var fan i det här för jävla ställe. Alltså det är som ett jävla, fan, det är som en sekt av något slag. Det är liksom som Twin Peaks. Det är helt sjukt. Han fattade ingenting. Han tyckte folk var så jävla konstiga. Han tyckte hela grejen var så konstig. Det var helt knasigt. Ja, det var i alla fall berättelsen om gotländskan. Hon snodde alla mina prylar. Hur jag har varit med alla mina prylar. Och sen dess så har jag varit jävligt försiktig med tjejer överlag. Jag har liksom inte alltid gett mig in på sånt direkt. Självklart så har jag haft lite sån här flings. Sån här lite små... kortisar, one night stand eller vad säger man liksom, lite sådana där. Men jag har inte gått in i ett ordentligt förhållande efter det, för det tog jävligt hårt på mig, ska jag säga. Men jävla tråkig kärlekslördag idag. Men vi syns på söndag i bloggen, och då kommer det bli best of mellan 200 och 300 vloggar. Lite grann sådär. Och sen så på måndag så är ju vlogg 300.
Det ska bli kul, det ska bli spännande. Ha det bra allihopa. Jag hoppas att jag inte tråkade ut er denna fredag. Hejdå. Ibland är han så ledsen, så ledsen, så ledsen, att någon kan vara trumpen och inte må så bra. Glöm inte att prenumerera på den bästa Jurgas.